Hur såg en typisk stad ut på 1300-talet i Europa? Ja du, det var en bra fråga. Men man kan säga så här, en typisk stad på 1300-talet rymde mindre än 2000 människor. Det fanns oftast en ringmur som omgav staden. Alltså man byggde en mur runt staden för att skydda mot angripare. Och i mitten byggde man en kyrka. Och bredvid kyrkan byggde man ett stort torg. Och de människorna som bodde i mitten, närmast kyrkan och torget, det var de som hade mest pengar och mest inflytande. Och de som bodde närmast ytterkanten, alltså vid ringmuren, det var de fattigaste. Och där var husen inte alls lika fina och i vissa fall så var det hyddor. Vi har pratat om att uppfinningar och nya verktyg, maskiner, gjorde att befolkningen ökade för att man producerade mer mat. Och när då befolkningen ökar och man börjar flytta in till städerna igen, då finns det inte plats för alla människor. Och vissa städer, då rev man ringmuren och så byggde man en ny lite längre bort. I andra städer, där byggde man hus utanför ringmuren och sen så byggde man en till. Så såg en typisk stad ut på 1300-talet. Okej, då har vi pratat om ungefär hur en typisk stad såg ut på 1300-talet. Vilka var det som bodde i staden? Ja, det har jag ju sagt att längst i mitten så bodde de rika familjerna som hade stort inflytande. Och längst ut var de fattiga, närmast ringmuren. Men, vilka var då borgarna och vad var en borgare? I städerna så fanns det hantverkare och köpmän. Köpmän, sådana som bedriver handel. De köper järn utanför staden, tar in det till staden, säljer järn till bönder som behöver det eller till hantverkare som behöver det. Exempel på järn då. Det finns ju så mycket annat som de kan köpa in. Hantverkare, de tar ett material och så sen så gör de en produkt av det som de sen säljer. Exempel på hantverkare kan vara skomakare, krukmakare, hattmakare, tunnbindare, silversmed, smed och så vidare. Ni förstår. De gör produkter som de säljer. Och de här människorna, hantverkarna och köpmännen, de höll till i städerna för att där fanns det mycket folk som hade mycket pengar. Därför så kunde de tjäna på det. Där har ni en beskrivning på borgare.